lite grann. Om det är inga problem. Nu kör jag nästa. Ja. Thank you.
Oh,
Kille, kör varje gång fyra. Alla gånger fyra var fyra. Thank you.
jag kör en. Nej, jag vill köra en. Jag var redan inställd på att jag skulle köra alla perioder igen. Mycket så går det bra. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Gör